Vi är vid Södersjukhuset där jag ska göra rutinultraljudet. Ja, det kallas även för det stora ultraljudet och det gör man i mitten av graviditeten. Det de kollar främst är att bebis växer som den ska, att den har alla organ som den ska ha. Så mäter de och ger ett beräknat förlossningsdatum. Just nu har ju jag 8 april, men det kan de alltså ändra efter att ha mätt benen. Ja. Sen kan de ju... Får hoppas att det är flera ben. Ja, de kan se kön rätt ofta. De kunde se det med både Alma och Harry. Men det är vi ju inte intresserade av. Jag är jätteintresserad. Vi kommer göra så här, har vi bestämt med barnen. Om barnmorskan ser så ska hon få skriva det på en lapp. Så tar jag med mig det. Så har vi det om vi känner att vi vill titta. Ja. För det här är liksom det sista ultraljudet man gör. Om det inte händer någonting, om man inte har komplikationer. Sen är det liksom att bebis kommer. Ja. Om typ 20 veckor till. Ja, det är så spännande. Och just den här platsen är lite speciell. För det var här vi åkte in med ambulansen, var det va? Nej, vi kom in med taxi. Ja, taxi. Ambulans åker man in. Nej, men vi åkte in här upp till ett litet hörn. Till förlossningen. Och födde Alma. Ja. Och sen så när vi skulle gå härifrån så fick vi med oss henne. Och vi båda kände så här, va? Ska vi bara gå nu? Ska vi gå härifrån med det här barnet? Ja. Är ni säkra? Och de var bara så här, ja, nej, men nu ska ni åka hem och ta hand om den här lilla flickan. Ja, det är jättespeciellt med den förstfödda. Man är ju så bara ny går på rakt allt. ut i vägen. Ja, men jag vet. Framför ambulanser och allting. Ja, alltså jag är ganska nervös för att jag måste gå in själv. Ja, jag får inte följa med på grund av coronavirus. Ja. Så jag ska ta med mig den här. Jag har gjort ett kubbultraljud tidigare där jag kollar risken för kromosomavvikelser. Det såg väldigt bra ut. Men då frågade jag, kan jag få ha Axel på FaceTime? Men det ville de inte. Så att förhoppningsvis kan jag filma i alla fall. Men det är ju superviktigt att du är liksom där när de gör det här ultraljudet. För att alltså man kan ju få ganska allvarliga besked. Ja, och jag tror att det var därför de sa nej till FaceTime. De vill att man ska vara där. Ja, men precis. Alltså där är hon ju såklart i rummet. Men jag menar där mentalt liksom. Ja, inte i telefonen. Nej, exakt. Här är det. Här är det. Förlossning, specialmödravård, ultraljudsmottagning. Allt såg bra ut. Bebisen växer som den ska. När jag kom in så var det liksom en lapp att de varken tillät att man filmade eller hade FaceTime på under undersökningen. Och då blev jag jättenervös igen. Och bara, alltså jag tycker det är hemskt att man kan få dåliga besked och måste ta det helt själv utan att ens ha någon på telefon. Men det såg bra ut och barnmorskan filmade under undersökningen och jag fick filma av skärmen sen, så det är det som ni precis har fått se. Och idag är det vecka 21, för jag fick nu beräknat förlossningsdatum 9 april istället för 8. Vi ska prata mer om bebisens kön och göra lite hemmatester, men först ska vi äta lunch. Reklamsamarbete med Felix vegetariska delikatessbullar. Och det här, gott folk, är jag jätteglad över. För jag har varit vegetarian i flera år. Åh gud, vilken röra. Alltså det här var jättejobbigt. Jag blir så matt. Och mage är liksom i vägen. Ska vi steka den eller? Det kan vi. Jag har alltså varit vegetarian i flera år
Och en jättevanlig fråga jag får är: har du några cravings? Och ja, det har jag haft. Den enda craving jag har haft är efter kött. Och inte vilket kött som helst, utan typ Sibylla-hamburgare. Alltså, det är så hemskt. Alltså, jag har inte varit sugen på något sånt på, nej men, forever. Här är mitt bästa tips till alla som steker grejer direkt från frysen. På med lock, låg värme. Inte har helt öppet hög värme. Det blir inte saftigt och bra. Och det gäller typ allt som man steker från frysen. Jag lovar. Vad tycker du om bullarna? 2 tummar upp. Men jag håller faktiskt med. De har verkligen lyckats med konsistens och smak. Jättegoda. Ja. Den största vinsten är såklart för klimatet, vilket för övrigt är min främsta anledning till att vara vegetarian. Men det är toppen att hela familjen kan äta mer vegetariskt, för att barnen är inte alltid jättepeppade på det, tyvärr. Men det har gått. Vad gör du? Vad är det där? En dans. Vad ser du? Den här. När man drar händerna till midjan och drar ut midjan. Ni kanske undrar varför det står en till tallrik här, och det är faktiskt för att Hussein är på väg hit och vi visste inte om han hade ätit. Men det har han gjort och han är lite sen. Det är inte vår hemliga vän. Nej, det ser ut som att vi har dukat för Morgan, men det har vi inte. Morgan. Hej! Här ger vi kram då. Hej Johan. Hej! Är du bra? Det är bra, hur mår du? Jag mår bra. Här, hur mår barnet? Ja, kolla. Växer och frodas. Vad är det här? Får man kramas? Vad är det där? Vad är det Du har ju där? haft Det är corona. papper. Säger haft. Ja, Covid. jag har haft. Det var för länge sedan. När jag gjorde ultraljudet så frågade jag barnmorskan om hon kunde se ifall det var en flicka eller pojke. Och det kunde hon. Då bad jag henne skriva det på en lapp, om vi vill veta gemensamt längre fram. De var jättenoggranna, så gick hon ut och så skrev hon det på en lapp. Och sen så kom hon in och sen så satt vi och pratade. Och då så sa hon att du kommer antagligen få göra ett tillväxtultraljud fram emot vecka 32 till 36, för att Harry var så stor när han föddes. Han vägde 4,5 kilo. Och vet ni vad hon sa då? För vi vill ju inte att ska komma ut och väga för mycket. Hon sa alltså till mig om du var flicka eller pojke. Sa han? Ja. Då måste du säga till oss också. Nej, men jag vill glömma bort. För att jag var så nyfiken innan. Och när hon sa det där till mig, då blev jag så här: va? Och sen när jag började fundera så här, kanske sa hon hen? Hon sa inte han eller hon. Eller är hon en sån som kallar alla bebisar för Jag tror att hon gjorde så här. Att vi säger att hon sa kanske pojke, men så var det egentligen en flicka. Jaha, du tror att hon gjorde en fuling? Ja, så hon ville få dig att tro något annat. Ja, jag vet inte. Jag blev i alla fall besviken, för jag hade ju bestämt mig för att gå in och inte ta reda på det och bara få det på en lapp. Men jag vet alltså inte. Vad är det som låter? Det regnar ut, eller? Nej, det är Harry som
Sitter och tittar på något på iPaden. Ja, men i alla fall, det finns en massa olika hemtest, eller inte massa olika. Det finns några hemtest man kan göra för att kolla vad det är för kön. Ja, och det ska vi göra idag. Ja, då kan jag ju jämföra med det hon sa. Men det första och det vanligaste som folk tror att man kan se könet med, det är, du får hålla här nu, magens form. Vi la ut en bild på Instagram för några dagar sedan med magen framifrån och från sidan, fast så här, som man såg den. Så bad vi följarna gissa, och då var det typ 50-50. Åh gud. Alltså lika. Så folk har lite olika teorier, men det jag trodde var då att om man väntar en flicka så är magen mer rund, liksom. Rund. Om det är en kille så är den mer spetsig ut. Spetsig. Ja. Vänta. Om det är spetsigt då är det kille. Ja. Nej men alltså, jag tycker det där är mer så här rund liksom. Okej, så du tycker tjej och du Jag tycker tycker kille. Ja. Ungefär som på Instagram då. Vad tycker ni? Kommentera nedanför. Eller vad tror ni? Ja. Nästa test man kan göra, det är den kinesiska, heter det barnkalendern? Det är någon typ av kinesiskt horoskop. Jag har skrivit ut det. Kinesiska födelsekartan heter det tydligen. Så då kan man gå så här, vilken månad blev jag befruktad och hur gammal är jag? Så kollar man i kalendern. Ja. Och då måste vi tänka här, Axel, var det juli? Ja. Och då var jag 37. Ja. Ja. Rosa. Rosa är en tjej. Ja. Okej, nu är det 2-1. Två som trodde är tjej och inte trodde är kille. Okej. Och sen, Rosa, blå, varför står det inte typ grön, rosa, så killar är rosa och typ grön tjejer? jag håller med. Eller säg något typ Superfjompigt är det. Ja. Superfjompigt. Ja, nästa test. Är ni redo? Vi går in i köket. Vänta, vad blir det nu? Tvättar du händerna efter att kissa? Jag tvättar alltid händerna. Så vill jag be om ursäkt till tittarna för att de får se mitt kiss i varje sån här gravid vecka för vecka video. Nu ska vi 2 teskedar bikarbonat. Och om det bubblar och fräser så är det... Kille eller tjej? Jag kommer inte ihåg! Alltså, som ni märker har jag aldrig gjort de här testerna förut. Vi kollade ju kön på både dig och Harry. Brusar eller skummare så blir det en pojke. Händer det ingenting så är det en flicka. Okej? Egentligen ska vi ha ett teskedsmått. Men det här blir bra. Ingenting. Det händer faktiskt ingenting. Oj. Ni får ursäkta mitt otvättade hår alltså. Åh. Jag trodde ringen flög. Nej, ja, det ser ut så för att hårstrået är så tunt. Nu ska pappa hålla det ovanför magen. Jättesvårt. Men du snurrar. Det snurrar. Du sitter fram kameran. Vänta. Så blundar jag. Okej, dubbelkolla att han sköter sig. Ja. Alltså den gör ju lite olika. Nu snurrar den. Vad tycker du Harry? Tycker nu du att blir det den lite snurrar där. eller Nu pendlar? pendlar den. Pendla. Nu åker den ju fram och tillbaka. Nej, nu snurrar den igen. Blev vi nog klokare av de där testerna? Nej. Men det var ju i alla fall så här, 3 tjej. Det var ju så här 3 med tjej. 3 svar på tjej. Nej. 1 svar på kille. Men vad var det sista? Vad var ringen? Ja. Vad det tycker och tror ni där hemma? Men vadå 3 svar på tjej? Det var det ju inte riktigt. Alltså folk tycker olika kring magen. Enligt kalendern
tjej. Enligt bikarbonattestet tjej. Och enligt ringtestet mycket, mycket oklart. Ja. Jag tyckte att det var faktiskt mest kille där. På ringtestet. För det snurrade Den snurrade typ först. Men sen så började den liksom åka så här fram och tillbaka åt båda hållen. Liksom. Alltså vad gör han där bakom? Vad gör du här? också tester. Det blev en myskväll med Harry Potter-film och godis och nu sover Alma och Harry. Vi har en bekännelse att göra. De gick och la sig utan att äta middag. Vi har inte ätit någon middag idag. Nej, men man stod sig jättebra på den där sena lunchen. Ja, de vegetariska delikatessbullarna är väldigt mättande och de stillar mitt köttsug. Men med det sagt så tipsar vi ingen om att hoppa över måltider. Det bara blev så för oss idag. Ja. Och om ni vill läsa mer om Felix vegetariska delikatessbullar, gud det är så långt namn, så finns det en länk högst upp i videotexten. Kolla in den. Ja, tack för att ni har kollat på ännu en gravidvecka för vecka. Lämna gärna en oss. tumme upp eller ner. Ja, och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Vi ses. Hej då! Hej då!